Wiesler. Formstarka Karlskoga mot Västerås som jagar formen i detta rivalmöte. En nöjd med Olsen i mål. Karlskoga tar ledningen. Han har visat upp det för det tunga skottet. Femte målet för säsongen. Stekheta Karlskoga tar ledningen hemma i Nobelhallen. Offensivt så skicklig backen Rickard Olsen som trycker av direkt. Och Halonen. Jared Dimitru. Shane Gersic, Dimitru. Topping, Flod. Och där är det tur till mål! Där är Gersic och det är 1-1 i Nobelhallen. Oj, så skönt för Västerås. Gersic som dyker upp på precis rätt plats. Topping upp till Flod. Och Gersic tar hand om returen. Och har tillräckligt med vinkel där för att få fast spelet. Hofbauer. Svenningsson och här är läget. Svenningsson. Hishtek. Fina skottläget. Höjer klubban. Larsson. Svenningsson. Blir retur i mål. Jesper Kokkonen. 2-1 för Karlskoga. I det här långa numerära överläget. Med sitt tionde mål för säsongen. Och där Svenningsson skott. Kom mot det bortre benskyddet och Kokkonen med snabb backhand. Och får upp pucken förbi Halonen. Lindelöf. Ja, det är kraftfull! 2-2 i Nobelhallen. Men desto mer drag då på borta klacken. När Lindelöf från det avståndet överrumplar Hellgren Smed. Apropå hårda backskott. Olsen i mål! Han är tvåmålsskytt. Rickard Olsen. Karlskoga har tagit ledningen för tredje gången den här kvällen i Karlskoga. Rickard Olsen gjorde 1-0 och nu har han gjort 3-2. Det är en handledare som på något vis letar sig upp i taket. Marcus Oden till Gersic. Här kommer läget och returen. Den är... Ja, det kanske kan bli ett skott för Västerås. Hellberg och Karlskoga blockar. Karlskoga tar undan.